Claes Pettersson var född i november 1828 i en torpstuga i Falla, men som numera flyttade till Viby hembygdsgård. Hans far var sockenskräddare och själv var Claes tänkt att gå i fadens fotspår. Han var under flera år lärling för att bli skräddare, men sadlade om för att istället försörja sig som handskmakare. 1863 flyttade han till torpet Sandbacken på Gattugårda ägor och tre år senare gifte han sig med Karolina från Råda socken. På Sandbacken bodde det båda livet ut. För att ta upp beställningar och sälja av sitt hantverk vandrade Claes till Sannahed där militärer övade varje sommar. Handskarna blev tack vare bra kvalitet populära bland officerarna och särskilt kavalleristerna som behövde slitstarka handskar. Närliggande Lagatorps järnvägshållplats tillkom 1892, vilket underlättade för Claes som nu lättare kunde skicka sina leveranser via järnväg. Ingen reklam behövdes eftersom ryktet spreds med nöjda kunder. Han fick till och med beställningar från en ridskola i Frankrike. Familjen levde enkelt i den lilla stugan. Det var mycket jobb men knapet med pengar. Hustrun Carolina avled 1914, men Claes som fått behålla sin hälsa arbetade med handskarna med biträde av sonen Herman fram till sin död 1921, då han var 92 år fyllda.